Vad gör Lano? Lano äter mat. Ja. Är det gott? Gott. Gott. Så. Titta. Kapa Lano. Lano. Up in sky, up in sky. Up in the sky. Ooh. Kapa, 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 kapa. Smell. In Lanos mouth. Kapa. Oj. Är det gott? Oh. Säg hej mamma. Hej mamma. Titta här. Säg hej mamma. Hej mamma. Säg jag saknar dig. Tack till dig. Säg puss puss. Puss, puss. Okej. Mamma. Mamma, Wayne. Mamma on the plane. Nano, jag är go. Säg love you mamma. Jag är mamma. Titta här. Titta i kameran och säg. Titta här. Säg love you mamma. Jag är mamma. Men titta här, hallå. Tut. Delano. Titta i kameran och säg love you mamma. Jag är mamma. Okej, det funkar inte men han har sagt det i alla fall. Säg bye bye mamma. Bye bye mamma.